Ja, Dick Axelsson, välkommen tillbaka till Karlstad. Tack så jättemycket. Så här såg det inte ut när du var här senast? Nej, det är nybyggt och jättefint. Alltså, att det var lite överraskande att komma hit och se att det var så här fint. Berätta för oss, vad krävs för att Dick Axelsson ska spela i Färjestad säsongen ut? Det krävs nog lite prat mellan agent och Detroit. Alltså, så får se vad som händer. Hur långt borta känns det att det är? Jag vet faktiskt inte riktigt. Jag har inte kollat så mycket sen jag kom hem. Då, så att, men de håller på att prata för fullt. Så att, hoppas på en lösning så snart som möjligt. Du, vad var största orsaken till att det inte klickade riktigt där borta? Ja, det var många faktorer. Det är väl ingenting jag vill gå in på direkt nu just nu. Då, men det är många faktorer som ska falla på plats och allt sånt där. Så att det blev lite fel liksom. Du kommer till ett ställe där du har bra minnen ifrån. Jättekul. Och som du sa, SM-guld förra året här. Och så det är jättekul att vara här igen. Det kändes lite skönare när du var där ute på isen senast än idag. Ja, det gjorde det. Då var det kul och då var det jobbigt. Så. Men det är hockey, det är lite blandade känslor ibland. Du, hur många av killarna känner du igen? Det är en del, det är rätt många faktiskt. Men det är många nya också, men det är kul att lära känna nytt folk. Ett tips, får vi se Dick Axelsson i FBK-tröjan här redan i december? Jag hoppas det. Så. Du är välkommen i alla fall. Tack så mycket.